Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Idag är det fredag och då har vi tagit fredagshatten dagen till ära. En ny regel. Nej, det är inte. Idag ska vi testa och gnaga på ett mer... Ska vi inte heller, idiot. Vi ska såklart trycka någonting från OO. Det är min kära vän Erik som har sponsrat mig här. Han tänkte, ja men det är klart vi ska ha ett... Det är läge för det att dricka ett par bra här ner från grejerna. Och vi vet ju, OO gör ju alltid jättebra. Jag tror inte, det måste också vara ett av Sveriges tajtaste bryggerier. IPA-bryggerier i alla fall. Det måste jag kunna säga. Topp 5 i alla fall, i min värld. Måste ändra min... Ja, det skiter jag i nu. Nu ska vi se. Det är alltså 100-serien. De släpper ju månadsvis 50-50-serien med olika kombinationer av humle, vilket jag älskar konceptet. Sen gör ju det att vi ölnördar får dricka mer och mer, för det blir men det blir en ny variant och den där var jävligt god. Hur blir den kombon? Det är jävligt lärorikt också. Det här är OO's 100-serie, det vill säga det är alltså 100% Idaho 7. Idaho 7 vet vi ju alla. Kanske inte alla, men om vi har lärt oss, den är väldigt fruktig och behaglig. Inte ny, men lite nyare än de gamla klassiska. Så den är ju, det är ju bra. Och den här ligger på 6,5%. Som en IPA. En klassisk IPA. Den ligger ju på 6,5% kan man nästan säga. Det finns väl ingen regel, men så är det. Den här kostar 43,70. Ja, om man vill handla den på bolaget. Så där vill man väl kanske. Jag antar det. Jag gissar ju att den här är jävligt god. Knäppa en bild också. Är det okej? Okay. Det vet ni. Om det inte är så ja, drick något annat. Då just det. Det här avsnittet, det är fredag idag. Det borde, om allt går som det ska, så blir det live idag också. Men det är, ja, det kan dyka upp något emellan. Men jag siktar alltid på live. Men som jag säger, livet kommer, livet är viktigare än ölkanalen. Så jag siktar alltid på fredags live, men det är inte alltid det går. Så är det. Ja. Humlebomb. Söt humlebomb. Det enda som jag hakar upp mig lite på i doften är att den känns lite vass i doften. Det är inte riktigt meningen. Och det brukar inte Idaho 7 vara. Ska vi läsa först? Nej, det gör vi inte. Vi testar. Tjena. Ja, den är bra. Den är väldigt fruktig. Står det något spännande om hur man har gjort den här? Det gör det väl inte. Nej, havremalt. 100% Idaho 7. För det finns... Det är inte bränna i den. Men det är nog en antydan. Den här ska nog drickas så absolut färsk som möjligt. Och den är inte gammal, för den är inte släppt på... Eller släppt den innan. Kan det stå något till datum? Ja, det är oklart. Batch 269 säger mig ingenting. 29-12-20. Sätter de ett halvår på de här, tror jag. Ja, det är en par tre månader. Ja, men det är fair enough i sånt fall. Men ja. Det finns antydan till bränna, men det är en riktig humle-tjusmiskare. Men, och den är jävligt trevlig. Men det stör lite. Det blir lite vast. Som att den hade varit... Om ni tänker, om ni hade druckit en dipa som hade fått den här lite för starka tonen, då kan det bli lite vast. Ungefär så känns det här, fast det inte är så... Vilket också är konstigt, för Idaho 7 borde äta upp de 6,5% jävligt mycket. Men ja, nu är det så. Betygen då? Antrappsnittet 3,86, rate B 3,62, 82 overall och 77 i stil. Vad sätter jag då? Hamnar vi på en 4? Ja,
Ja, det gör vi nog. Som sagt var, otroligt fyllig, humlig, skön bas. Antydan till vasshet. Inte så att det stör, men den finns där. Och det är lite där jag hakar upp mig på. Och jag hade nog lite högre förväntningar om jag ska vara ärlig. Och det är jag alltid. Men tack Erik, supertrevligt. Ja, man kan hålla upp sådär då. För den där är ju liksom lite intetsägande. Ja, så är det. Men vi sätter en 4 på den här. Trevligt, trevligt. Always delivers. Trevlig fredag och helg. Tja!